Det är många som tror att SLU endast riktar sig in på agronomprogram, men så är inte fallet. Biologi och miljövetenskap är en väldigt bred utbildning och det jag gillar mest är att vi är ute så mycket i fält eller att vi får jobba praktiskt i någon av universitetets nybyggda laborationssalar. Hej, jag heter Ylva och jag läser andra året på programmet Biologi och miljövetenskap här på SLU. Mitt intresse för biologi, miljövetenskap och natur har alltid varit stort. Därför var det ett lätt beslut att plugga hållbart. Det är spännande att vara mitt där det händer, bland forskare och andra som jobbar och studerar här. Det är ju trots allt vi som är framtiden. Att plugga i Uppsala är extra kul, eftersom det är så stort nationsliv. Man kan hålla sig här ute eller hitta på något i stan. Det finns också möjlighet att delta i utskott, som spexet till exempel. Hur ser min framtid ut? Ja, med tanke på hur världen utvecklas tror jag att miljövetare kommer bli mer och mer eftertraktade i framtiden. Jag ser mig själv på något landsting eller i kommun. Jag vill förändra lokalt. Men det finns mycket möjligheter för både utlandsstudier och anställningar utomlands. Gör som jag. Var med och förändra. Sök till någon av SLUs utbildningar och plugga hållbart du med.